32.02 i en ekonomisk kalkyl beskriv vinsten i 1000 kronor av funktionen. Så har vi i. Det är 1000 kronor så jag skriver 1000 för alla nu då. Så har vi 300 x subtraherar med 10x upp till 2 subtraherar med 1600. Varför skriver jag 1000 då? Därför att det är... Vi pratar om självaste vinsten som är i 1000 kronor. Så jag vill göra det direkt. Trots att de har inte gjort det i er bok. I prim är lika med 1000 multiplicerar med 300. Så det är med 20x. Så om vi gör den till 0. Så har vi 300. Så det är med 20x. Lika med 0. Dividera båda led med 1000. Så har vi 300. Subtraherar med 20x. Är lika med 0. Adderar vi båda led med 20x. Så får vi 300. Är lika med 20x. Dividera vi båda led med 20. Så har vi x är lika med 15. Kronor per kilogram heter det. Det var x. Och det ska vara maximi. Men vi testar istället också. Så har vi i' där. Och sen i. Då har vi 15 där. Så har vi om vi har. Om vi testar i' 10. Den är mindre än 15. Det här är 0 där. Så har vi 1000 multiplicerar med 300 subtraherar med 20 multiplicerar med 10. Så det här är bara 200. Så det här är större än 0. Så det är plus där. I prim det är 20. Så har vi 1000. Så har vi 300 subtraherar med 20 multiplicerar med 20. Det är större än 15. Det är 400, det är mindre än 0. Så det är negativt där. Så det skulle se ut så. Så här är den max. Hur mycket är det? Så har vi i av 15. Då har vi 1000. Multiplicerar med 300. Multiplicerar med 15. Subtraherar med 10. Multiplicerar med 15 i kvadrat. In 1600. Så multiplicerar jag det. Så har vi 1000. Där var det 1000 kronor. Så har vi 300. Multiplicerar med 15. Minus 10. Multiplicerar med 15 i kvadrat. Minus 1600. Så det skulle vara 650 000. Vi skulle ha fått 650 000 kronor vinst.